Nej, det är det ingen. Det är måndag idag, den 26. Jag pressade ju allt det här, rundslagen och de här två dragen jag hade här. Och det blev ju 3 vagnar. Så nu är jag ner och refsar det som är kvar på det här långa ner där. Så har jag refsat 3 strängar däråt. Sen har jag ju några strängar kvar, eller några, väldigt mycket strängar kvar åt det hållet. Jag tänkte ju, eftersom vädret ser lite hängigt ut de närmaste dagarna, så tänkte jag att jag skulle refsa ihop så att jag kunde pressa i alla fall 300 balar. För det är ju 2 vagnar ungefär. Och i och med att balkassen inte fungerar och vi lägger det på backen, vill jag inte pressa för mycket, utan det är bättre att pressa upp 2 vagnar på backen här, kör ner och lasta upp det, och sen ifall det kommer regn imorgon. Det kommer ju 5 mm i natt, så att jag vill inte påstå att det är blött, men jag vill inte påstå att det är torrt heller, så vi får se om jag kan pressa det här eller inte. Och jag fick ju pressa med MXU, för jag hade lite problem med den här. På fredagen, Maxima hade varit hemma och dömt ut generatorn på New Hollanden. Så satte jag och refsan på den här och skulle hänga på pressen. Då fungerade inte kopplingen. Jag tryckte och tryckte på kopplingen och ingenting hände. Och jag tänkte, fan, nu gick vajern om. Så jag började ju söka. Hitta ingen vajer. Och det var inte så konstigt, för det finns ingen kopplingsvajer på den här. Det är en hydrauliskt styrd koppling på den här. Det sitter, man ser nog inte här, men där inne sitter det en... Där uppe, ser ni den här där? Det är en huvudcylinder till kopplingspedalen. Den ser lite blöt ut nu när jag ser det. Men det är nog inte där den läckte. För jag fick ju fylla på olja upp i den här huvudcylindern här. Om jag kan öppna det här nu. Det är därför det är olja på golvet. Jag spillde lite där med kannan. Då var jag inte så glad. Om man kan få upp de här förbannade låsen. Då kan det vara lite krångliga. Så. Ska vi se här. Jag får lägga in på under tiden. Så. Så sitter det. En huvudcylinder här. Och här sitter behållaren för oljan. Som det står Ford på. Och här torkade jag rent. När det fyllt på. För här var väldigt kladdigt. Så jag misstänker att det kanske kan vara någonting här. Det är lite varmt här. Och det är vanlig hydraulik transmissionsolja som skulle vara i det. Så det fyllde jag på. Pumpade på gången med kopplingen. Och så tog jag. Jag var ju lite orolig att jag skulle behöva lufta kopplingen. Då måste man riva ut golvet. Öppna luckan här inne under. Och stoppa slang i och halsa. Det var jag inte så sugen på. Så det var ju skönt att jag slapp det. Men det var ju lite irriterande där när man kopplar och ingenting hände. Man stannar inte. Det var ju det att jag kände att det var... Den gick så himla lätt. Här tar han ju i här. Sen ska man ju kolla höjd och sånt här på sån här. Men den här ligger ju väldigt bra. Den sitter ju med en fjärde här uppe också. Så att han ska väl inte kunna sjunka så... Så det var ju rätt så lättlöst. Så det löste jag ju på lördagen när jag hade tid. Den här är ju inte fixad, den skärmen. Jag kör med den uppe. Går helt utmärkt, blir fina strängar ändå. Jag kör på lite lägre varvtal. Jag kör på 1700 varv på traktorn alltså. Den har ju ingen mätare, så jag vet vilket kraftuttagsvarv jag har. Men jag vet ju att... I alla fall pappa brukade säga att den här, ifall han säger här, att den gröna markeringen här
i 5:40. Men jag har aldrig kollat upp det där riktigt. Ifall det är så eller inte. Nej, så den är ju inte fixad. Jag kör på 1700 varv som sagt. Och han kastar rätt så bra ändå. Utan den där skärmen. Kan till och med vara så illa så att det är 300 balar bara på det här lilla jag har refsat här nu. Men jag tänkte jag ska refsa ett par strängar till innan fikat här. Så får vi se. För vädret är ju lite sisådär. Jag är jättetacksam för regn. Om det kommer. Det får komma jättemycket regn för mig igen. Det får du göra. Är det så att jag inte hinner få bort det här, då ringer jag ju rumbarspress och får ju han plastat helt enkelt. Man kan inte hålla på hur länge som helst. Kommer det som nu att det ska komma sådär 11 mm imorgon och sen kommer sådär skruvar på 4 mm sen och 2 och sådär. Hålla på med sånt här sen och försöka få totto. Det är bara att refsa ihop att det är sådana här strängar och sen plastat i så fall. Men allting behöver vatten nu. Vallarna vissnar ju ner. Träna blir gula. Buskar och allting tappar löv. Och majsen, det är sorgligaste jag sett någonsin, tror jag. Och i och med att den har börjat gå i blom också, så växer den inte mycket mer på höjden. Här har den ju inte gått i blom, men ni ser ju bladen här. Alltså det här är så himla deprimerande att se det här. Ni ser de här gröna bladen, de börjar skrynkla ihop sig. Det är ingen glans i dem eller någonting. De skulle ha haft vatten för en månad sedan, två månader sedan. Inte en tillstymmelse till kolvar här borta i alla fall. Den här plantan är ju jättebra här, vet ni, för här är det ju en kolv. Ser man ju där, och där ser man att det börjar komma en till. Man ser det i håret där nere. Så att det är mycket möjligt att kommer det vatten. Jag vet inte, den bröt där. Det var lustigt. Men här ser man ju att blomman kommer här. Jag tycker inte om det där, det ser ut som någon jäkla löss eller någonting. Det är några svarta fläckar där i alla fall. Nej, men vatten. Vatten skulle vara bra. Ja, det var lustigt att den bröt ut där nyss. Det var det. Nej, jag ska som sagt bara fortsätta refsa. Det är de där tranorna här igen. Jag och syrran såg 4 tranor här nere igår. Nu hörde jag dem skrika. Det är lite tidigt för tranorna här, tycker jag. Men det är mycket som är lite smålustigt. Ja. Nu ska vi se, här är det 5 strängar. Och där är det 3 strängar. Får vi ju se hur mycket balar det blir av det. Jag ska som sagt bara refsa ett par strängar till här. Så får vi se. Den kanske inte gav så mycket den här videon, men jag säger så här, jag kanske kommer tillbaka. Jag ska refsa där och sen kanske jag kommer tillbaka i högsen när jag pressar. Annars kanske jag kommer och säger ett par ord när jag är hemma sen. Men vi syns om en stund nu. Så ja. Jag har satt ihop det jag hade refsat när jag filmade förra snutten. Jag refsade ju 2 strängar där borta, men de har jag inte tagit där. Det är för att jag känner på luftfuktigheten nu att det börjar bli
lite fuktigt och sen är det rätt så sent. Det är på gränsen, de här balarna. Jag känner på tyngden att de skulle kanske ha varit lite torra. De första fem balarna här, sex kanske, är väldigt tunga, men det är för att pressen har ju stått ute. Ska jag väl kanske egentligen inte göra, men nu har han gjort det. Och då har det ju regnat på de balarna som var i balkammaren eller balbanan eller vad ni nu kallat i natt. Så att de har ju automatiskt blivit lite blöta. Så då är ju de tyngre, det här är väl en av dem. De är inte jättetunga så, men man känner att de är lite tyngre. Nej, som sagt, det är två strängar där, långa kvar. Och sen en himla massa kvar att räfsa. Det gör jag som sagt inte idag. Nu har de ju sänkt regnet imorgon. Det är egentligen inte bra, men det är bra för huvudet. Så nu ska jag hem, sätta av pressen. På med stengrepen, hämta den andra balvagnen. Jag har ju en så här. Och sen bara ur sida här i balvagnarna. Och sen får jag lossa det imorgon. Lossa. Vi står och kastar upp på slimmet genom luckan, för vi har ingen elevator nu för tiden. Vi gjorde oss av med den när vi slutade med småballar för ut. Pressen har ju stått ute i maskinhallen i flera år innan jag plockade fram den själv. Vi har en gammal nockelevator, men den är inte ihopplockad. Det saknas väl lite delat här. Förut så hade vi en sparman. Som man tog av. Ja, ni som följer mig på Instagram vet ju att jag fick problem med balkastaren. Remmen gick av. Den här ringen har trillat bort. Samma sak här. Här svetsade jag ju på en ring. För den saknades där innan jag började. Det kan vara den fulaste svetsen som någonsin har syns på YouTube kanske. Men den håller ju remmen på plats i alla fall. Och för mig är det huvudsaken. Sen att det är snyggt är en helt annan sak. 896 balar står det, så det är inte 300 på långa vägar enligt den där. Men jag litar inte riktigt på den. Så att jag nöjer mig så här för ikväll. Oj, jag ser väl inte av nu. Nej. Jag nöjer mig så här för ikväll. Så ska vi som sagt bara lasta upp det här. Och så ställer jag ut det i maskinhallen. Över natten. Ja. Så det är planen nu. Men det tänkte jag inte att ni skulle vara med på. Så att jag tänkte jag avsluta här. Prenumerera inte, så får ni jättegärna göra det. Klicka ni på den ringklockan, välja alla notifikationer. Ge tummen upp om ni gillar. Och kommentera om det är någonting ni undrar eller bara vill ställa en fråga om den här videon. Så har ni massor med andra videos som jag har spelat in och kollat på. Om ni är intresserade av när jag kör småbåtspressen till exempel. Det har jag inte filmat idag. Utan det finns det flera videos. Kan ju länka en här uppe eller blir det där. På någon av de sidorna blir det. Så vi kan kolla på. Men. Vi säger så för idag nu. Vi ses nästa gång. Hej.